Kungen har den. Har kungen en? Ja. Ja, där har du skälet till att jag inte har någon. Du är den enda i hela världen som gör det. BMW. BMW! Men i alla fall, det är en experienced wheelman som ska ha den här bilen. Och det håller jag med om. Nej, det är som när, is alltså. när jag säger så här borta, nej, då betyder det, då ska du lyssna och ta det lite lugnt. Alltså den är stor som en M5 men jättetrång. Ja, det var konstigt. Men den är snygg. Den är snygg, ja. Jävlar! Det är bra. Definitivt topp 3-tid. Det här är någonting mitt emellan en GT och en sportbil. Varje gupp i vägen känns som en liten hammarslag i rövhålet. Det är jättebra det där. Välkommen till succéserien Förnuft och känsla med Peter Karlsson. och Alrik Söderlind. den starkaste motorn som BMW M någonsin har gjort. Sitter i BMW M8 Competition. Jag har aldrig, hur många bilar har jag haft? 150 stycken säkert. Ja. Jag har aldrig haft en BMW. Nej, varför inte då? Jag vet inte. Jag tycker inte jag linar riktigt med märket. Men Din image. den här kanske får mig att ändra mig. Det är i alla fall den starkaste motorn, 625 hästar. Stark. Alltså det starkaste någonsin har gjort, det är fantastiskt. Och, Perfekt för en go-kartbana. Ja, och det är ju en kunglig bil också där. Vadå på för sätt? Kungen har den. Har kungen en? Ja. Ja, där har du skälet till att jag inte har någon. Han är Det chef var för dem, skitenkelt. Jag ser fram emot att den här har ju både fyrhjulsdrift och bakhjulsdrift så man kan hålla på och leka. Och det finns massa med gadgets så man kan ha olika bromskänsla. Ja. Och, det, alltså, Och så är den det här- fyrkitsig. Så att den egentligen borde det vara en bil för mig. du ska provsitta den här bak. Det ska jag se, det ser jag fram emot. Det är det litet. Jag ser fram emot det. Men du, mindre snack om mera Japp. gas. Börja du så värm upp den lite. Japp. Ska vi inte se på motorn först? Det är någonting fel jag gör förstås. Ja, det är klart det är fel. Vad är fel då? Hur svårt kan det vara? Herregud. Det är alltså 750 Newtonmeter, dubbelturbo, Och den är smutsig. 4,4 liters V8. Och om man tycker att 625 hästar inte räcker, vet du vad man gör då? Nej. Då går man till exempel BSR, då får man 50 hästar till. Alltså. Ja, och för 19 papp någonstans. Och just nu så har vi faktiskt ett litet extraerbjudande från BSR. Man kan trimma alla sina bilar nästan. Mer information här uppe. Ja. Men så Trimma räcker coolt. 625... Jag brukar trimma mina bilar. Gör du det? Ja, sätter på raka rör. Ja, Ja, jag tycker det är tufft. ja det är det ju. Jag tycker det är tufft att ha en som ingen annan har. Är det bara du som har raka rör alltså? Nej, men jag på vissa bilar är det Ja. nog fan bara jag. Då borde du göra det på en RAV4 för du kommer bli ensam med raka rör på RAV4. Ja, men jag skulle aldrig i hela mitt liv köpa en RAV4. Du blir ensam om det. Ja, det här är ju jättefascinerande att titta på. Ja, visst är verkligen. det. Ja, men- Superkul. Ja, men den ligger bra till faktiskt i över framaxeln tycker jag. Ja. Den ligger ganska långt bak, det gillar jag. 8-stegad låda. Mycket elektronik i den här bilen. Jag vill Den inte ska titta. vara intelligent. Ja, det får vi se när Säger vi det. kör den. Ja, det ska vara sån här riktig racers car, säger de. Det kommer vi bevisa. Sådär ja. En gång till. Sådär. Jävlar vad... Jag tänker ju inte hoppa i. Jo, vi ska få bak fram stolen. Känns det bra? Aj, den stannar inte! Känns det bra? Nu stannar den. Alltså det här, Ja. den är ju stor som en M5, men inte där bak. Ja, det är lite dåligt huvudutrymme. Alltså förnuftsmässigt, det här baksätet är ju så jäkla dåligt. Det här var ju Så skitdåligt. det är sämre än en 911. Alltså Jag trodde det var mycket bättre. alltså det är jättekonstigt. Man köper en GT och så får man det här som inte går att använda baksätet i. Ja, det här var jävla... Här får du ha Förnuft, betyg för baksätet 0. mina ungar får inte plats här. Nej, inga ungar. Ja, om du har små jävla ungar. Du vill inte ha dem här bak. Nej, alltså den är stor som en M5 men jättetrång. Ja, det var konstigt. Men den är snygg. Den är snygg, ja. Ja. Den är väldigt snygg. Och den De har tagit design över funktion här. Ja, den har ju ett bra bagageutrymme också för klassen. Jag ska försöka ta mig ut här. Alltså 911 är ju ett smartare val för den som vill ha en lite sportig bil. Det där var ju katastrofalt. Ja. Hur går det, regissören? Fy fan, det här blir... Jag gillar de här bältena, det är snygga. Det är tuffa också. Minnesknappar M1 och M2. Där kan man ställa in och bestämma sig hur man vill att bilen ska vara konfigurerad. Jaha. Så nu har vi Sport Plus
på allt. Som, nu är det maximalt, sen ska man välja, okej, nu vill jag Men ha hur vet man om komfortabel det är 2-wheel drive eller 4-wheel drive då? Det får man gå in i den här mode-läget. Sport track. Track. Vi ska Set köra up. på track. Och ska man hold, nu ska vi se här. Jag vet inte. Den håller på... Oj, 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 oj! Oj, oj, oj. Nu, Jag gjorde ingenting. Du skrämmer livet ur mig, det första du gör. Jag gjorde ingenting! Nu tar du det lugnt Jag tryckte alltså. halvgas. Den bara vred sig runt sin egen axel. Den har alltså kortare axelavstånd än M5. Fy fan. Men den har inte fyrhjulsstyrning. De tycker att den är så bra och lite kortare och lite alertare då. Tack vare det. Alltså den här biter. Ja. Den här biter är värre än en Lambo kan jag säga. Ja. Oh. Det här är någon form av skräck för mig nu. Nu får du fan ta det lugnt alltså. Det här... Oh. Och vi four-wheel drive mode, inser det. Herre jävlar. Alltså den här är ju seriöst inte byggd för en go-kartbana. Nej. Den är seriöst arg. Ja, men vet du vad den gör? Den åker ur kurvan lite trött och sen växlar den ner och så kommer kraften som en jävla käftsmäll. Ja, och det blir inte harmoniskt. Nu ska vi slänga över till tvåhjulsdrift. Ja, så det tycker du? Jag tycker det är dags nu. Ja, nu är det Och tvåhjulsdrift. sen finns det också den här pedalkänslan. Den ska vara, antingen ska den vara för mjuk körning eller för sportig körning. Nu lär det vara... Ta det lugnt. Ja, jag för vet. helvete. Men det är som att det vore is som man kör på. Nej. Det känns som is alltså. När jag säger så här korta, nej, då betyder det, då ska du lyssna och ta det lite lugnt. Det känns Innan som det kommer is. en jävla knogmacka farande. Det känns som att man kör på is. Och sen är den hal. Den har så mycket hästar. Det här är, Det här är den mest ta det överstyrda bil vi har kört. den här är ju för fan farlig. Den är farlig. Det här var ju inget kul. Det här är ju läskigt. Ja, men jag tror att det kan vara kul om man börjar... Tycker du det var kul? jävligt gött att ligga ner och stabil ställning och Men den låter inte så mycket som den går, eller hur? Eller? Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men inte låter den som den... Oh! Du tyckte att jag var galen. Det är helt jävla livsfarligt. Den här är den läskigaste bilen jag någonsin kört i hela mitt liv. Den stod på tvärden i lilla kurvan där. Det har ingen annan bil gjort. Här har du snurrat med någon med Japan. Det här har jag redan snurrat. Ja, Peder Snurr. Ja, men jag vågar ju inte gasa med den här jäveln. Fegis. Kom igen nu då. Jag gasar i alla fall. Här är fyrhjulsdriften alltså. Ja. Alltså den är väldigt överstyrd. Ja, Alltså, men den kommer lite plötsligt och lite otäckt. den är överstyrd även med alltså, fyrhjulsdriften. Den är ju gjord för att den ska vara överstyrd, för att den ska vara skojig. För att den ska vara sportig. Jo, men alltså på riktigt. Men nu. Jag var tvungen. Så den har ju någon fantastiskt mycket mos den här bilen. Vilken drift. Jag har full drift. Nej, det har du inte. Okej, Två hjuls tror jag bara. tvåhjulsdrift har jag. Ja. Klara, färdiga, gå! Starta första Alltså, bilen. Det här är alltså den enda bil som man känner att den här kommer köra åt helvete i kurva nummer 1. Jag har ju ungefär typ 3 sekunder start innan den där tidtagningen går igång. Är det 3 sekunder? Ja, nästan. Det kändes som att det kunde gått ännu fortare på rakan. Oj, Ja, oj, oj. jo, men det hade också kunnat gått väldigt mycket mer snett. Som här till exempel. Du känner att den här fantastiska bromskänslan är så... Jag kör ju mer åt sidan än framåt. Åh, 44-48. klara, färdiga, kör. Den hoppar ju iväg! Första bilen. Satan. Den hoppade iväg! Ja, faktiskt. Vilket grepp den hade! Alltså, det var ju fantastiskt. Det här var ju grepp. coolt faktiskt. Ja. Det var imponerande. Ja, det var faktiskt lite Den coolt. skuttade. Åh, den är stark. Den är väldigt stark. Nu går det fort. Och nu drar den åt bältet. Ja, det ska den göra också. Ja, det ska den göra, för nu är det farligt. Nu fara på färde. Fara på färde. Och så ska vi ta oss runt den här rätt. Ja, det var Komma bra. in. Det var jäkligt bra. Och det var bara lite sidled där ett tag. Och så inte för mycket understyrning här, utan nu... Säg stopp när jag ska stoppa. Stopp. 41-12. Åh jävlar! Det är bra.
Det är respekt. en av de... Det är definitivt topp 3-tid. Ja, topp 2 tror jag, men vi får kolla. Det var snabbt. Du körde bra. Du körde alltså... Ja, men den här blir man tvungen att köra kontrollerat med, för den är för otäck att köra... Den är för otäck att köra så här skitbusigt med. Ja, du körde väldigt städat. Välkomna ska ni vara till Roadtrip med BMW. Den här ska, enligt BMW är den här bilen byggd för the experienced wheelman. Skulle vi kunna reda ut varför du säger BMW? För du är den enda i hela världen som gör det. BMW! Det är ett V på slutet, inte ett E. BMW! Jag vet inte vad det är du gör annorlunda mot alla andra människor. Nej, det vet inte jag heller. Nej, skitsamma. Men i alla fall, det är en experienced wheelman som ska ha den här bilen. Och det håller jag med om. För att det var ingen nybörjarbil när vi sladdade runt, kan jag säga. Inte. Fy fan vad den bet ifrån alltså. Det är roligt, men jätteroligt. det var också väldigt läskigt i början. Och en större bana med lite högre hastigheter tror jag man skulle kunna ha. Fantastiskt kul att se ut. Ja, eller så skulle det vara helt livsfarligt. Ja, det också. Ja. Vet du när BMWs M-division började? När den kom? 1972. 78, nästan. Jävlar, det var ganska bra gissning. Och 79 kom M1. Ah, den där coola. Ja. Sen 85 kom ikonen M3. Den var jag och körde. 85? Japp. Körde du den 85? Ja. Då hade inte jag körkort. Då var jag i Italien och körde den på bergsvägar. Och det här var så fantastiskt. Hur gammal är du egentligen? 105 tror jag. Herregud. Men det var ju liksom ren körglädje. Någonstans, de här är ju Ja, men vet du, jag tänker säga något negativt nu. Ja. Det här är en GT. Ja. Jag tycker inte komforten är särskilt GT. Nej, den är inte alls. Det är för bullrigt, för mycket vägljud. Den har inte den här gången. Den sväljer inte så att säga ojämnheterna. Det är ingen GT-vagn. Det är ingen GT-vagn. Det här är någonting mitt emellan en GT och en sportbil. För den är... Baksätet är för litet för att man ska kunna använda det. Absolut. Den är jävligt ball att köra. Och den är inte komfortabel som en GT-vagn. Det är ingen riktig GT-vagn. Nej, det är inte. Det är en halv GT-vagn. Competition det är en kanske G-vagn. Va? Competition kanske det är, för den är ju väldigt, väldigt vass. Ja, det kanske är stor skillnad på den här vanliga, menar du? Nu Nej, är ju allting satt som komfort. Är inte bara competition att den har lite mer mos och någon sån här lite styvare surprise? Kolfiber och massa andra system för att kyla motorn och kyla. Men vad tycker du om det här med att alla bilar har så mycket system jämfört med äldre bilar som var liksom bara, man sätter sig och så är de som de är och så kör man och har kul? Nu kan man ju stänga av det mesta. Det kan man göra. Och då blir det ju faktiskt... Och jag skulle inte sätta den här i näven på någon som inte var duktig på att köra utan system. För att den här är lite på gränsen till... Det är 625 hästar, man kan få den bakhjulsdriven. Ja. Den var busig alltså. Var du vet, en normal bil, när du ska lägga upp den på ställ och göra det enkelt för dig, då tar du en ganska rejäl kurva för att så att säga få upp den. Här räcker att du hade däcken liksom ställda 1 grad och så gav den sig iväg. Det är skitroligt om man har koll på läget, men gasa... inte så jävla roligt om du sitter... För man behöver ju inte ta i så jävla mycket heller. Den var liksom... Den bryter huvudet av dig om du är oförsiktig. Man kan gasa mycket senare. Alltså ut i kurvan. Mycket senare, normalt exakt. Man gasa in i kurvan för att det ska... Men varvtiden var ju grym. Ja, det var. BMW M5, den är ju alltså 500 000 billigare och har ett bra baksäte. Kostar 500 000 mindre. Ja. Och då skulle jag nog välja M5. Alla dagar i veckan. Ja. Den här är ju snyggare. Fast den här är snygg som fan. Den är väldigt snygg. Ja. Men 500 000, du får mycket bättre komfort skulle jag säga i M5. Och ungefär samma man får ju liksom 300 flaskor Dompa för 500 000. Jo, det jag skulle säga, det är M-bilarna, de går ju, alltså, jag tror förra året så ökade försäljningen av M-bilarna med 25%. Åh jävlar. Och även... Ja, men det är för att de har SUVar som är M nu också. Alla, det finns en M-bil av alla versioner. Och det finns version. M-bilar som inte är M-bilar. Ja. M50, GDI, SS. 135 000 riktiga M-bilar såldes i fjol. Och de här med M-paket ökade, det var 1 miljon sådana som hade M-paket på sig. Jag tycker att det här är en av de snyggaste bilarna som finns, säger Albin Lindskog. Vad tycker du och vad skulle du säga om en kombiversion? Jag skulle säga att jag tycker också att det är en otroligt vacker bil att titta på. Men man kan inte göra en kombi av den här. Det skulle inte se klokt ut. Nej, men den är för låg och för... Det skulle bara se fånigt ut. Okej, men du skulle ha en M5 egentligen som kombi? En M5 kombi, att de inte har den som kombi, det är helt idiotiskt. Det är stört. Ja. Är den här bättre än Mercedes AMG S63 S65 undrar Saab Niklas? Absolut inte.
S-klass-kupén är det den han tänker på såklart. För det är motsvarande. Ja. Den är mycket större. Mycket bättre komfort. Ja, det är Det är en helt annan bil. Och den är bråkigare också, låter mer. Ja, den kan vara lite busig. Och S-klasskupén är en helt annan bil. Den är på en annan, den är i en annan division alla dagar i veckan. Okej, vilken bil backas? Men det är för att jag gillar stora bilar. Ja. Men jag tror också att närvaron... Känn komforten. Den är liksom inte... Den är lite så här... Nej. Varje gupp i vägen känns som en liten hammarslag i rövhålet. Det är jättebra det där. Kungen köpte väl en sån här för ett tag sedan? Ja, och det säger väl lite. Vad säger det? Det beror ju på om man är royalist eller inte. Nu råkar jag inte vara det. Så att kungen har en ger inte så att säga bilen några fördelar i mina ögon. Snarare tvärtom. Kungen har ju mycket bra bilsmak. Det har han ju. Jo, han har många bra bilar. Många fina bilar har han ju. Herregud. Jo, det har han. Men jag förstår inte varför han köpte den här faktiskt. Nej. Det är någon BMW... Ja, men den är väl fin. Men nej, jag skiter i vad kungen har för bil. Jag har ju aldrig ägt en BMW. Jag har någonting inbyggt i mig som säger att BMW inte är riktigt min style. Är de för kliniska, för tekniska? Eller vad är problemet? Jag vet inte. Eller att det har liksom... någonstans så kan jag inte relatera till människor som kör BMW. Det är för mycket så här, fula omkörningar och... Som jag alltså? Ja, lite. Jag håller inte på med sånt. Nej, jag vet inte. Jag gillar inte... Så du menar BMW-förare gillar inte dem? Nej, det är någonting med BMW. Egentligen gillar jag inte Audi-förare heller. Nu har jag en Audi själv. Ja. Men är det någon som kör om som en jävla idiot när man är ute och åker, då sitter han garanterat i en BMW, en Audi. Och det är ju ett helt annat avsnitt där vi ska reda ut varför det är så. Ja, det tycker jag också vi ska. Jag skulle vilja ge den här bilen ett bra betyg för att jag tycker den är otroligt snygg och den var jätterolig att köra på bana och den gick fort på banan. Det var fan. Otroligt underhållande att köra. Men den tappar på baksätets dålighet. Men nu är du inne på mitt område, förnuft här. Nej, men alltså för känsla, om jag ska ha jag ska ha en fyrkitsig bil och så tappar den på att faktiskt komforten inte är jättelysande. Nej. Den får en 7 av mig i känslobetyg. Men förnuftet, baksätet helt kast, 500 000 extra för att bli av med M5-karossen. Också helt oförnuftigt. Är det samma motorer och sånt där? Ja. Så det blir bara som sportbil förnuftsmässigt 3 säger vi. 3? Ja. 7-3. Vad ska vi äta när vi kör BMW? Är det sauerkraut? Finns det i jag tror inte det finns. Nej, det får vi åka hem och brassa själva. själva. Vad är ens det? Är det korv med surkål? Eller surkål, ja. Och sen så stark senap. Och sen en öl till det. En öl? Ja, en kall öl. Det här är inspelat under Sober Oktober, så det blir ingen öl. Det finns alkoholfri öl, vet du. Ja, men jag tycker inte om så. Jo, men de är goda. Tycker jag. Alltså, jag kan dricka dem. Jag tycker vi säger hej då nu. Okej. Ja. Tja. Hej. Mycket bra. Fan, nu måste jag ut. Jävlar vad långt det är.